Hej, välkommen hit. Upp på scen, ställ dig där och ta mikrofonen så att du hörs. Den ska vara på redan. Så att det... Ova, hör ni mig? Bra. Mycket bra. Ja, men välkommen upp här och berätta lite om ert bolag. Den första kriteriet klarar vi ju. Vi är bönder ifrån Kalmar utanför en liten by som heter Läckeby. Där är man uppväxt. Så det var skönt att klara den pucken. För övrigt så är vi ett bolag som startades 92. Vi jobbar med fastighet som sagt. Och vi gör delinvesteringar i samtliga produkter vi gör. Vi har en portfölj som är vård, skola och omsorg. En portfölj som är industrilogistik. En bostäder och en handelkontor. Totalt sett 22 miljarder ungefär i beståndet som vi förvaltar med egen personal. Alla investeringar gör vi tillsammans med institutionella investerare. Exempel på dem är Postens pensionskassa, Tredje AP-fonden, Länsförsäkringar, Franklin Templeton, Partners Group och så vidare. Företrädesvis pensionsstiftelser och sådana som har långsiktiga pengar. Mm. Bra. Om vi ska vara lite mer basic då, vad är det som är så intressant med fastigheter till att börja med? Jag hörde faktiskt inte vad du sa. Fastigheter, vad är det som är så intressant med det om vi ska vara lite basic? Långsiktigt. Jag brukar säga så här, jag har aldrig träffat en långsiktig fattig fastighetsägare, men jag har träffat många kortsiktiga fattiga fastighetsägare. Så därför så långsiktig placering i fastigheter med förståndig investering ger bra avkastning. Sen 92 har vi haft en snittavkastning på eget kapital på runt 20%. Och det tror jag inte ens Behåkan har lyckats med. Nej, imponerande. Det stämmer nog. Jag tänker så här då, du pratar om Per Håkan. Hur är det att ha Spiltan och ha fått in dem som delägare? Ja, det tog 2 år. Vi träffades rätt många gånger innan. Eftersom man har byggt upp ett bolag med familjen och vi har hållit på med det i 25 år så är det inte helt lätt att släppa in en annan i familjen. När man träffar Per Håkan och Spiltan så blir det väldigt likt en själv. Man känner sig hemma direkt egentligen. Och det var väl den en utav de parametrarna. Min ordförande som heter Per Skåner, han sa att varför gör de det här? Ingen exitstrategi och ingen utdelningsstrategi. Och det passar ju oss utmärkt faktiskt, för vi vill bygga långsiktigt, bygga värden och egentligen bara bygga portfölj. Var Per Håkan tuff att förhandla med? När vi skrev på alla papper, det var en sån där hög ungefär, så sa han, nu är det gjort, nu lägger vi dem i kassaskåpet. Värre än så var det faktiskt inte. Nej. Under tiden vi förhandlade så köpte vi ett bestånd uppe i Jönköping för 2,5 miljard med Tredje AP-fonden. Och vi fick en skola i Färjestaden på Öland. Vi fick en industrifastighet, så att värdet steg under de där 2 åren. Och då sa det på Håkan att det pris du har betalat borde vi justera lite. Ja, det tycker jag med, sa han, så var det färdigt. Mm. Känns bra. Väldigt fair. Så det kändes väldigt... Ja, det gick smidigt, lätt och bra, får jag säga. Om vi kan få höra några ord om fastighetsmarknaden just nu då. Hur ser det ut, tycker du? I stort. Ja, alltså det... Nu är det ju en hype på logistik. Förut var det en hype på bostäder. Det kommer säkert att vara så att industrier kommer vara en framgångsfaktor, tror vi. Vi tror också att hyresrätter kommer vara en framgångsfaktor. Logistik tror jag har tagit sitt. Handel. Många pratar om att det är internet och det är det ena med det tredje. Med rätt placerade handelsstrukturer kommer alltid att ligga rätt i värde. Läge, läge, läge och innehåll. Vem trodde för några år sedan att Rusta skulle öppna i NK?
det är ju inte så där jättehöga odds på det. Eller det är jättehöga odds på det. Vi konverterar nu ett handelshus i Kalmar där vi tar in ÖoB istället för H&M. Jag tror att man måste vara observant på marknaden, ligga och känna i luften. Okej. Om vi tittar på räntorna då, det är ju ändå ganska spännande. Hur gör ni mera räntor? Har ni långa, korta bindningstider? Hur? Vi binder 50% och vi har flytande resten, kan man säga. Vi tror inte på någon ränteuppgång. Det finns inga tecken som tyder på det egentligen. Däremot så vill vi inte drabbas av det som man gjorde i branschen 92. Då det var lite småtufft, kan man säga. Vilket var egentligen en fördel för oss, för då fick vi mycket att förvalta åt bankerna. Bra, vi kanske hinner med en fråga från publiken till gästen här. Så har vi en snabb annars, så ingen som vill veta hur man ska göra med bolånet. Ja, vi har här nere igen. Jag undrar, hur kan ni tjäna pengar på hyresrätter? Kan du berätta? Hyresrätter tjänar du kortsiktigt inga pengar på egentligen. På avkastningsnivån väldigt lite. Det är ett kassaflöde, och långsiktigt måste du äga hyresrätter för det ska bli en bra affär. Det är bättre egentligen. Man breddar sin portfölj med hyresrätter och säkerställer ett kassaflöde. Det är egentligen det som man gör med hyresrätter. Nu kommer ju staten bestämde ju först i december att man inte skulle ge bidrag till hyresrätter. Nu tog man ett nytt beslut i vårbudgeten att det kommer bidrag igen. Och då tror jag det blir en bättre marknad. Så måste man skilja på... Ofta när man läser i pressen så bostäder är lika med det som innanför tullarna i Stockholm eller runt Stockholm. Det finns ju fler folk än i Stockholm och andra geografiska delar också. Hyresrätter i regionstäder... 50, 60, 70 000 invånare har en marknad. Bra, tack för det Per-Olof. Nu är tiden slut, så att vi får tacka dig för tack. Din presentation. Och... Du kan lämna micken. Tack.